Välkomna allesammans och det är dags för en ny video. Det är nämligen dags för de värsta bilförarna i världen. Nej, men alltså de här som har fångats på bild är kanske inte de bästa bilförarna. Jag hoppas att ni kommer gilla dagens video. Men innan vi drar igång dagens shoutout som idag går till Parmisa Mauri. Och med det sagt tycker jag att det är dags att köra igång dagens otroliga video på en gång. Oj, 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 alltså att vara en bilförare, det är kanske inte alltid det lättaste, men det gäller bara att vara lite uppmärksam. Alltså, vad händer här? Dagens första bilförare kan inte köra bil. Alltså, jag tycker synd om den här sportbilen som står parkerad. Alltså, jag vet inte hur reaktionen kommer bli när ägaren till sportbilen kommer ut och ser att den här cabben har parkerat på sportbilen. Jajamän. Han slider in där på huven. Fram på sportbilen. Så tar de och slida in. Här har vi en bil som har slidat in i taco någonting bar. Nej, men alltså, va? Vad är det här? För det första, hur har bilen lyft? Alltså, det måste jag ha kommit typ i luften, alltså uppifrån och hoppat in i byggnaden. Alltså, det är... Jag vet inte vad jag ska säga. Det kanske var öppet, men det ser väldigt stängt ut nu i alla fall. Alltså den här bilen har kört in i tacos. Det här är bara för konstigt. Hur hamnade den här bilen på det här sättet? Det här känns som att det är taget ur en film. Ja, jag vet inte. Den här kanske har hamnat helt fel den här punkten. För att det här är ju alltså världens värsta bilförare. Alltså förare som du inte vill åka med. I och för sig, den här bilen vill man kanske inte åka med, men man måste ändå säga att den här bilen som har parkerat på det här sättet måste ju haft någon sorts av superkraft. Alltså allvarligt talat, hur har den hamnat där? Jag har faktiskt sett bilshower där alltså förarna åker upp liksom, kör upp på någonting och sen åker de på en sida, alltså ett eller två däck i det då. Ja, i alla fall på sidan. Så om den här bilen gjort det och sen parkerat på det där sättet, då är det sinnessjukt. Annars har jag ingen bra förklaring på hur den där bilen har kommit dit. Alltså, vad hände? Vänta nu, är det den svarta bilen som är uppe, slash uppe på den här Volvon som är hemsk, eller är det den bilen som har prejat sig under? Det måste ju vara den svarta bilen som har kommit upp. Alltså, jag vet, jag ser egentligen ingen förklaring på hur den här bilen har hamnat, hur den har hamnat. Ja, den här bilden är ju då en bild på två bilar. Alltså det här måste ju vara någon som har backat och backat och backat och helt plötsligt backat över kanten i ganska hög fart, för att annars hade det gått sakta hade den liksom kommit ner där i spacet. Den här bilen backat ut på ett tak. Och alltså förstår ni paniken? Man bara så här backar i backspegeln och så bara helt plötsligt boom, så står man uppe på en annan bil. Den känslan är dryg. Jag menar alltså, herregud lilla människa, du måste vara mer uppmärksam här. Alltså, undrar hur de tar sig ut. De måste ringa någon som kan hjälpa dem ut ur den här riktigt dryga situationen. Förstå er själva. Tänk om det var någon som satt i den här lilla gröna bilen där, eller vad är det för färg? Ja, med mörkgrön. Och sen sitter i telefon så bara boom, hör man att det är någon, en bil uppe på taket. Ja, då är man lite chockad. Ja. Ja, det här kan ju vara då en kurragömmalek. Vi gömmer oss med bilarna, kurragömma med bilarna, och så gömde de sig i vagnhållplatsen. Alltså kundvagnshållplatsen, eller någon som har riktigt dålig syn. Alltså riktigt dålig syn. Och tänker, här var det en ledig parkering och kör in där det var inga vagnar för tillfället, men där egentligen ska vara massa vagnar parkerade. Eller det tredje alternativet. Ja. Här, det fanns ingen annan parkering, så vi ställer oss här. Nej. Oavsett vilken av dessa tre alternativ föraren var, så vill jag inte åka med personen. Det är en sak som är säker. Nästa förare skulle jag inte ens önska till min värsta fiende. Nej, men allvarligt talat. Den här föraren har kört in i ett hus. Alltså, har det gått så fort att den har kommit så långt in i huset? Det här är ju helt otroligt. Hur är det här ens möjligt? Hela huset är ju inprejat och trasigt för att föraren har kört in i... Jag vet inte om det var ett fönster där tidigare, troligtvis inte. Det var bara kanske en vägg. Och föraren har kört rätt in i väggen.
ding dong. Alltså jag vill veta historien bakom, överlevde personen och hur snabbt gick det och... Nej. Nej, alltså det här är inte okej någonstans. Ett liknande scenario har vi här, men det är nästan värre för att alltså, det här var ett tegelhus och det blev sån dominoeffekt så hela liksom väggen typ rasade samman när bilen hade kört in. Alltså den har kört genom gräsmattan, höll på att säga gräsklipparen. Den har kört genom, nu är det ju avspärrat område. I alla fall den har kört uppe på bakgården och kört in i vardagsrummet, parkerat inne i vardagsrummet. Polisen har varit där och spärrat av området för att det här anses vara som en terrorattack typ. Nej men allvarligt talat, det är bokstavligt talat en terrorattack för det som bor där. Jag känner bara så här, var tittade du när du körde? Kanske vi ska dra in ditt körkort efter det här. Eller vad säger du? Ja, fast alltså de där två som jag nyss visade var ju ändå så här, ja jag förstår, man kollar bort och så kör man, råkar man köra in i väggen i ett hus. Inte kanske lätt hänt, det skulle ju vara att ta i och säga att det händer varje dag. Men det känns ju som att det finns en logik bakom det. Det här är ju något som är helt sjukt. What the F? Alltså allvarligt talat, vi har en bil på ett tak som har kört igenom taket. Det här är helt, alltså det är nästan så jag blir upprörd. Hur kan det vara en bil uppe på taket? Det här förstår jag nada. En lyftkran bara, nu ska vi dumpa bilen. Boom! Rätt in i taket. Eller så hade den här bilen hög fart, åkte upp på en ramp och flög in i ett tak. Nej, jag ser ingen logisk förklaring. Ni kan ju kommentera, den här bilen, punkt, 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 fortsätt med fortsättningen. Vad har hänt? Vad har den här bilen gjort? Kommentera så får vi höra lite olika förslag. Nej hörni, den här personen skulle jag heller inte vilja åka med. Hela huset är prejat. Alltså det här måste ha varit en som hade promille i blodet, säger jag bara. Alltså ser ni allt, det ser ju inte bra ut. Hela carporten är pressad inåt och staketet, det ser ju ut typ som att den här silvriga bilen kört genom staketet och bara rätt in i väggen. Ja, jag vet inte vem jag ska säga än att stay away from me, driver. Alltså allvarligt talat, det här kan vara den roligaste, eller den här måste jag ändå säga är den roligaste. Dels för att hur den här bilen har hamnat på bilden. Det ni ser är en kajplats. Vi har en lyxig yacht, nej jag ska bara, jag vet inte, det är en båt som står i alla fall. Där, fast kedjan, jag höll på att säga fast kedjan, men alltså den är liksom sluten till kajen. Och den här bilen, den här kvinnan har kört bilen över kajkanten. Och bilen hoppade, alltså hur kom hon så ut? Hon har klättrat och står där och bara, ja. Det här har jag gjort, så ta en bild på mig. Hon ser ganska glad ut och hon ser ut att ha brillorna på, det ser ut att vara en solig dag. Och hon känner att bock. Min bucket list är klar. Nej, men allvarligt. Alltså, hur, alltså förstår ni vilken, alltså hon måste ju ha haft en otrolig tur. Om båten var lite längre ut, då hade ju liksom hela hon och bilschabraket åkt ner i vattnet. Men nu hade hon ju tur och fick en snygg selfie istället. Så att det här är nog dagen hon gick och köpte en trisslott, eller en lott. Och vann miljoner. Hon gjorde faktiskt det, hon vann miljoner och köpte en yacht. Jag ska bara, nej men allvarligt då. Den här är riktigt sjuk. Hon tyckte att det var bra, en bra idé att parkera så där. Nära bra, det kanske var till och med hennes egna eller hennes egna båt. Så hon tänkte att ju närmare desto bättre. Jag skojar va. Men det här får vara dagens avslut. Don't drink and drive. Nej, men inte smsa och kör och kolla inte bort och kör och gör inte massa annat och kör. Så att kör och titta på vägen. Det är min hälsning till er. Om ni inte vill hamna på den här listan förstås. Nej, men hörni, det här var allt jag tänkte dela med mig av för idag. Jag hoppas att ni gillade dagens helt sjuka bilchaufförer. Kan inte ni kommentera, har ni åkt med någon riktig galning någon gång? Jag skulle gärna vilja höra lite historier i kommentarsfältet. Och glöm inte att tumma upp den här videon såklart, för då blir jag super duper glad. Följ mig på Instagram och vill hamna på dagens shoutout, prenumerera på denna kanal, min vloggkanal som finns länkad i beskrivningen. Och som sagt, följ mig på Instagram. Tusen tack för att ni tittar på dagens video. Glöm inte att behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Håll god ton i kommentarsfältet så ses vi i en kommande video. Ha det bäst. Puss, hejdå.